Jag heter Malin och jag är lärare. Jag har tävlat i konsim sedan jag var liten och en dröm gick i uppfyllelse när jag var med på VM. För att ge tillbaka till sporten började jag som tränare när jag var 13 år och nu tränar jag bland annat ungdoms- och juniorlandslaget i konsim. Nu studerar jag till lärare på Örebro universitet. Häng med mig! Det här är Ulrika, en av våra tekniklärare. Teknik är skolans bästa ämne. Varför då? Teknik handlar inte bara om prylar, utan det handlar också om demokrati. Det handlar om hållbar utveckling, det handlar om möjligheten att förändra sin framtid. Okej, tack så mycket. Tack. Erik, du var min lärare på lågstadiet. Ja, jag var ju faktiskt där för en massa år sedan. Ja. Och det var just de åren som vikarie som gjorde att jag sen bestämde mig för att studera till lärare här vid universitetet. Och idag jobbar jag som lärare på lärarutbildningen. Så våra vägar korsas igen. Ja. Mm. Både du och Erik har fått pris som universitetets bästa lärare. Precis, vi är ju på lärarutbildningen båda två och jag tycker att det är speciellt roligt att vara där eftersom jag får följa hur studenterna lär sig saker som de kan använda sen ute i skolans verksamhet. Ja, det ska bli väldigt roligt. Jag träffade precis Erik som vi hade första terminen. Gud, kommer ni ihåg hur jobbigt vi hade det då? Ja, alltså, jag var helt lost i början där liksom, men sen fick man den där praktiken efter ett tag och då kändes det rätt så bra. Ja, och eftersom att vi hade praktiken så tidigt i början där, så hade vi ju chans att avgöra om det var rätt grej för oss. Glöm inte att anmäla dig till lärarutbildningen. Vi ses i Örebro.